Vad är stiftgården för dig? Gemenskap. Glädje. Respekt. Vänner. Volleyboll. Lycka. Spänning. Engagemang. Broderskap. Roligt. Härlig. Åh, kramar. Kul. Vänner. Musik. Va? Ja. Bänkboll. Kärleksfullt. Underbart. Skratt. Fantastiskt. Okej. Jag vill säga, tvåan var andra tagningen blev faktiskt jättebra tycker jag. Okej. Okej. Bänkboll. Kärlek. Glädje. Tillhörighet. Underbart. Närhet. Gemenskap. Kommer ni visa upp det för alla? Mm. Ja. Så dina föräldrar kommer liksom se. Åh, så mycket. Ja. Nej. Men gud. Lycka. Musik. Mat. Intensivt. Fri. Kärlek. Bänkboll. Stärkande. Trygg. Nej, ska jag börja nu? Ni får klippa det här. Ja. Jättebra. Trygghet. Bye.
för en bra match. En varm applåd! Jo, vi har ju det alltså. 3, 1, 2, 3. Vad vill ni? Jo, 1. Nej, men hon har sagt. Vi tackar domaren och konfirmanderna för jobbet. Ja, vi har en vinnare! Men jag måste hålla koll på min grupp också. Watch out!
va? I said a boom, shika, rocka, shika, rocka, shika, boom.